Jag heter Anna, är 27 år gammal och kommer från Gävle. Jag vill dejta Simon för att han verkar vara en jordnära, charmig och härlig kille. Att dejta Simon med andra tjejer känns som en väldigt speciell situation. Men som sagt prövande men också väldigt spännande. Jag har höga förväntningar. Jag hoppas att Simon kommer falla för mig för att jag är mig själv och att jag kan visa hela mig och inte bara vara en del av mig själv utan hela jag.